Så undrar man ju såklart hur den påverkas om man är uppväxt i Moskva. Här har jag hittat en kille som valde linnet och en smålustig gitarr idag. Hej Oleg. God dag. Hur mår du? Helt okej. Ja, hur kommer det sig att du sökte till Idol? Egentligen så skulle jag med en kompis till Skansen då och klappa djur, du vet. Och sen så såg jag den här jättekön och tänkte, vad fan. Och frågade lite folk, vad är det som händer? Idol. Okej, då råkade det här med en guru på mig. För att vi skulle repa sen med bandet då. Jag spelar med ett band som heter Eurovision. Och så tänkte jag, varför inte? Själv som person så är jag väldigt, väldigt less på allt så här västerländsk musik och allting som spelas idag överhuvudtaget. Så jag vill introducera lite nya grejer. För att jag kommer från Ryssland och jag vet att det finns så mycket bra musik där. Och jag kommer definitivt att bjuda på något som är verkligen kul. Folk kommer att bli glada och det är det jag vill. Alltså jag kör sånt som jag själv skulle vilja se. Jag tror nog att det kommer att finnas ett par stycken som tänker likadant. Hej, vem har vi här då? Det är Alec. Alec heter jag. Var kommer du ifrån? Från Ryssland. Från Ryssland? Yes. Och var bor du här i Stockholm? Jag bor i Sverige, precis. Jag bor i Åkersberga. Ja. Vad får du att söka till Idol? Vi gick till Skansen egentligen, så såg jag den där kön och jag tänkte, varför inte? Det var, bara, det var en stor jävla kö. Så fick jag tänkte, en känsla för det här. Jag fick en känsla, så jag tänkte, varför inte? Skulle till Skansen egentligen och klappa lite ljud. Ja, vad trevligt. Du, vad ska du spela för oss nu då? Jag ska spela en egen låt som heter Elektropop. Elektropop? Elektropop. Och jag skrev den faktiskt förra helgen då jag var på en fest och spelade lite gitarr för en massa folk och de blev väldigt lite imponerade, så jag tänkte... Väldigt lite imponerade. Så jag tänkte inte mycket, du var sjukt lite imponerade. Väldigt lite, med andra ord, väldigt oimponerade. Så jag tänkte köra... Det kanske är dags att omkvalificera sig och köra något annat. Vi kan faktiskt. All right. Låt oss se om jag kan ta den här tonen direkt. Elektropop, dags att vi gör elektropop, brorsan vi kör elektropop, spela någon roll elektropop, hela Stockholm, jag tar en gura, tar en bira och sen jag spelar med en vän. Men när de hör oss lira, då himlar de med ögonen. Vad fan då brorsan, vad som händer? Och ingen diggar rock'n'roll. Jag vet. Vi måste ändra vår approach. Elektropop, dags att vi gör elektropop. Brorsan vi kör elektropop. Det är lugnt, Oleg. Vilken show! Fantastisk show! Varifrån kommer du? Det är det mest udda jag har varit med om. Moskva. Men du slår allt. Det är grejen att det någonstans mitt i allt det här galna vansinnet finns en begåvning. Det gör det. Men det är en begåvning utan någon som helst koll. Det är det som gör det så charmigt. Jag trodde aldrig när du kom fram och ställde mig att du ställer det här och faktiskt bara underhåller mig. Du förmedlar någonting. Kan vi ha en slutaudition utan Oleg? Nej. Hur går det till? Nej. Kom bara hit och hämta det här. Okej. Du ser lite chockad ut, du kanske inte trodde det. Nej, jag trodde inte, men... Men du kom in och underhåller oss. Nu ska jag underhålla ännu mer. Jag ska underhålla mycket mer än så. Ja. Bjud på dig själv. Fortsätt att tänka så här knasigt. Ja. Tack så mycket. Ja, det var bra. Ha det bra. Ha det bra. Toppen. Hej. Hur mår du? Ja, bra. Ganska bra. Nu ska du till slut audition. Ja, jag ska till slut audition. Vet du vad det innebär? Var ligger det någonstans? Ja. Jag vet att det innebär att man ska sjunga en gång till. Men det är i Stockholm. Det är i Stockholm, ja. Stockholm, va? Men nu kan vi bara vara glada över att du gjorde succé i juryrummet. Ja. Speciellt han... Alexander Bard. Han tyckte... Han gillade det. Men det känns som att du är en kille i hans smak.
Okej. Okay. Okay.